SL. Kom vi hit många män för att hugga i sten, för att bygga ett hem. Handen i mjuk, stenarbete är hårt. För en del var det lätt, för de flesta jävligt svårt. Ibland var det knått som skulle mejslas ur blått. Man känna en hand, varm flicka i vals, sen kyssa hennes hals. Men det var inte så lätt, flickan var och fiskar ett. Om du var snäll och generös, då icke religiös. En stenhuggad vals på en stenhuggad rö. Var det dags